Vi är här i Cairns, mitt i centrala Cairns, och vi äter middag på Oka. Det är en, vad ska jag säga, en väldigt fin restaurang. Det är väldigt, väldigt, känns väldigt lyxig, och maträtten vi fick in här var, skulle jag säga, väldigt australiensiska. Vi fick in känguru, vi fick in wallabies och sånt. Så att jag gillar Octomar, jag gillar detaljerna, och det ligger mitt i huvudgatan. Så att, och det var riktigt gott också, så att käka känguru här, det var riktigt gott. Så att känguru rekommenderar jag här.